Titti pjäskörna, titti pjäskörna. Det här är min hörna och här är det bra. Vi kör frågesporter varje dag. Titti pjäskörna, titti pjäskörna. Jay. Hejsan och välkomna till pjäskörna säsong 2. Hoppas att ni har det trevligt under hela säsongen. Jag är ledsen att jag har blivit lite försenad. Jag har haft väldigt mycket att göra med andra saker. Jag är ledsen att jag blir lite försenad med min frågesport också. Den kommer lite senare här. Hur som helst, här kommer de frågor vi har fått in. Ni måste skicka in fler frågor. Vi har bara 4 stycken ungefär. Det räcker till 2 avsnitt. Så skicka in fler frågor. I annars fall så får vi komma på något annat att göra istället för frågesporten. Men nu tar vi dem vi har fått. Från någon som heter Alexander någonting på Instagram. Han skrev så här. Om du fick välja mellan att heta Alexander eller Superman, vad skulle du vilja heta då? Jag skulle nog faktiskt vilja heta Alexander. Och sen har jag fått även på Instagram från någon som heter Tio, tror jag. Kommer inte ihåg riktigt. Han frågar vad min favoritmat är. Och på det säger jag dela första plats med taco och köttfärssås. Och andra plats chili con carne, tror jag faktiskt. Men inte skolan chili con carne, den är inte så god. Mm. Det var frågan där. Här, eftersom att det är första avsnittet så har vi inte så mycket planerat. Så vi tar en, vi kör på med charaderna en gång istället. Istället för att vänta med dem den här gången. Så då kör vi. Charaderna den här gången. Det kommer bli, nu ska vi se här, vad var det jag skrivit här borta? Kommer inte riktigt ihåg vad det var jag skrev. Nu ska vi se här. Ja, där. Charaderna den här gången kommer att bli en gammal klassiker. Jag ska försöka komma på bättre charader. Men nu var det lite i all hast som jag kom på att just det, jag har glömt att spela in. Så då gör jag den nu. Den här gången så kommer det bli en plats. Och det är typ då en plats som kan vara vad som helst. Så då tar vi och kör och kollar hur det blir. Första, det är typ en plats i Linköping. Den finns i City. Den är väldigt populär bland många människor. Och särskilt med ungdomar, får ni gissa. Har ni gissat? Mm. Det var Busfabriken, hade jag tänkt mig. Det är, ja, för er som inte vet det, vilket typ alla vet, så är det en, typ en fabrik där barn kan leka typ. Ah, ja, nästa ställe. Det här är ett ställe i Linköping som är blött. Det finns både ute och inne och det är... kan vara kallt och det kan vara varmt i vattnet. Och då är frågan den här gången, vilka äger det här stället? Varsågoda och fundera. Har ni funderat? Mm. De som äger stället är Medley. Alltså simhallen i Linköping. Här kommer nästa och sista. Det är ett ställe i gamla Linköping. Populärt bland mindre barn. Kanske någonstans mellan 6-åringar någonstans. Ett populärt ställe i gamla Linköping alltså. Varsågoda och fundera. Har ni funderat klart? Ja, det var Fenomenmagasinet för er som inte visste det. Det var ju lite mer en frågesport. Nästa gång kommer jag komma på annat. I alla fall, så om det finns inte så mycket man kan göra på charader, så slår jag kanske ihop frågesporten med det här så att det blir inte 2 separata utan att den går in istället för charaden eller så den här säsongen. Vi får se helt enkelt. Tack för att ni kollade första avsnittet. Ledsna att det dröjde. Hej då! Det är pjäskörna, det är pjäskörna. Det här är min hörna och här är det bra. Vi kör frågesport eller charad varje dag. Det är pjäskörna, det är pjäskörna. Hej och nu är vi tillbaka!